Hej allesammans! Vad glad jag är att få vara med på galan ikväll. Det hade varit fantastiskt såklart att träffas men jag är otroligt glad att ni ordnat så att jag och alla andra kan följa galan i den här formen istället. Sverige befinner sig ju som ni alla vet i en mycket speciell situation. Vi har en kris till följd av det nya coronaviruset som drabbar hela samhället. Jag och regeringen är fast beslutsamma att vända situationen. Men det kommer att krävas att hela samhället drar åt samma håll och det kommer att ta tid. Allas vår vardag påverkas nu. Pandemin tvingar oss alla att undvara saker som vi hade velat göra. Som turneringen med laget eller resan till släkten i påsk. Och idrotten drabbas inte minst. Elitmatcher och tävlingar ställs in. Träningar tvingas anpassas till nya villkor. Och detta nu när vi hade behövt idrotten som allra mest. Något att samlas kring, något att syssla med och något som får oss att må bra. Men idrottsrörelsen visar också just nu sin stora styrka. Flexibiliteten. Jag hör om lag som lägger om träningar, supportrar som stödköper biljetter till inställda eller framtida matcher och föreningar som hjälper äldre i lokalsamhället. Och så har vi Parasportgalan ikväll. Jag är inte det minsta förvånad över att det är just parasporten som väljer att hitta vägar för att genomföra sin gala trots extremt svåra omständigheter. Det är ert signum. Att se möjligheter där andra hade sett en ursäkt. Att göra en begränsning till en anledning att skapa något nytt. Och ni gör det just ikväll. Just när det behövs som allra mest. Jag ser fram emot att följa galan under kvällen och ta del av hyllningarna till alla olika prestationer under året. Tack alla ni för att ni fortsätter att jobba för idrott för alla. I det stora och i det lilla, idag och i framtiden. Tack för att ni ger fler något att samlas kring och något att må bra av. Nu kör vi!